Låt mig berätta lite om Magda Gad och Linda Snäcker. Dessa genier! Dessa intellektuella giganter! Magdagad har alltså uttalat sig på Twitter om skjutningarna Enligt henne är dessa inte speciellt problematiska Hon skriver att knappt en promille av befolkningen faktiskt blir ihjälskjutna Och att risken är ännu lägre om man inte är med i ett gäng denna briljanta tweet gillas såklart av ingen mindre än Linda Snäcker, som för övrigt är rättspolitisk talesperson för Vänsterpartiet. Personen som alltså skulle vara justitieminister om Vänsterpartiet någonsin får makt. Magda Gad poängterar också att det är 29 gånger högre risk att begå självmord än att bli dödad i en skjutning. Detta är ungefär lika dumt som att säga Det dog ju bara 200 människor i trafikolyckor förra året Varför ska vi lägga massa pengar och resurser på trafiksäkerhet? 200 människor på 10 miljoner är ju väldigt lite! Eller Det är inte jättemånga som är dödligt sjuka sett till hela befolkningen Varför bry sig om att ge dem vård? Jag som inte är liberal eller gillar att dricka kaffe på Södermalm tycker faktiskt att det spelar roll att det skjuts så mycket i Sverige Trots att antalet inte är jättehögt sett i hela befolkningen Det är ganska illa att vara ledande i dödsskjutningar Det är ganska illa att vi har en alldeles för låg polistäthet och att polisen varken har resurser eller befogenheter att ta tag i problemen det är väldigt illa att Magda Gad och Linda Snäcker väljer att marginalisera att människor dör. Adriana var tolv år. Hon var ute med sin hund. För Linda Snäcker och Magda Gad är hon tydligen bara en siffra i en procentsats. Men jag tror inte att det spelar någon som helst roll för hennes familj att det är få sett i hela befolkningen som skjuts ihjäl. De har förlorat en dotter, en tolvårig årig flicka sköts ihjäl Det borde ha räckt för att på riktigt sätta ner foten Det borde ha räckt för att ge polisen befogenheter att sätta dit varenda gängkriminell i vårt land Det borde ha räckt för att börja tanka flygplanen och skicka hem dem, en efter en, klan efter klan och gäng efter gäng men istället så relativiserar man dödsoffer, det blir en siffra i mängden Tack så mycket Magda Gad och tack så mycket Linda Snäcker för att ni visar hur mycket ni bryr er